Hej, välkommen till en ny video. Om man ska tro vetenskapen så dog den sista dinosauriearten ut för cirka 65 miljoner år sedan i slutet av kritaperioden. Många forskare arbetar dock för att få tillbaka dem med hjälp av DNA från gamla dinosaurierester. Men det finns också människor som tror att vissa dinosauriearter fortfarande existerar på avlägsna platser på jorden. Idag ska jag visa dig 10 dinosaurier som har fångats på kamera. Du får avgöra om dessa videor är riktiga eller inte. Är du ny på den här kanalen? Se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 10. Följande video är från år 2016 och sägs ha spelats in någonstans i ett avlägset skogsområde i den amerikanska delstaten Florida. Mannen var ute och vandrade och gick lite för långt in i skogen, vilket ledde honom till en del där folk har aldrig varit. Efter ett tag fick han känslan av att han såg något som rörde sig nära en grotta och tog sin kamera för att filma det. Vad vi ser härnäst kommer du inte att tro. Om du tittar noga ser du ett djur komma springande ut ur grottan som folk tror kan vara en velociraptor. Om du har sett filmen om Jurassic Park så ser det här djuret förmodligen bekant ut för dig. Men det finns fortfarande mycket debatt om videon. Vissa tror att den är riktig, vissa tror inte det. Vad tyckte du om videon? Låt mig veta vad du tycker i kommentarerna. Nummer 9. Pterosaurier är de största flygande reptilerna som någonsin levt och som nu är utdöda. Men om vi ska tro på följande videofilmer från 2015 av en anonym man så existerar detta djur fortfarande. Pterosaurien sågs i luften någonstans nära den amerikanska staden Boise i Idaho. Som vi kan se ser detta inte ut som en vanlig fågel eftersom djuret har ett enormt vingspann och en kam på huvudet. Vissa personer i kommentarerna är skeptiska men andra anser att sättet pterosaurien flyger på ser äkta ut. Det finns till och med personer som hävdar att de själva har sett pterosaurien flyga. Dessutom sägs flera observationer från Texas under åren har rapporterats om enorma pterosaurier. Så kan det fortfarande finnas några av dessa flygande reptiler som gömmer sig? Eller är de alla utdöda? Vad tror du? Låt mig veta i kommentarerna. Nummer 8. Dinosaurier skulle ha dött ut för 65 miljoner år sedan. Men när jag gjorde min forskning hittade jag en bild från 1800-talet på en cowboy som höll i en konstig reptilliknande varelse. Vid den tiden fanns det flera observationer av liknande varelser i den amerikanska delstaten Colorado. Den varelse som mannen höll i handen kallades Colorado Mini T-Rex och det sades finnas ett andra foto där varelsen stod upprätt. Jag vet inte om bilderna är verkliga, men historien är ändå mycket spännande. När fotot togs fanns det inte heller någon programvara för fotoredigering. Så det anses vara autentiskt. Vissa tror att det kan ha varit en komodovaran, men dessa djur går alltid på fyra ben. Den varelse som cowboyen håller i sina händer skulle också se lite ut som en compsognathus. Detta är en liten köttätande dinosaurie som en gång i tiden fanns. Nummer 7. Följande video sägs vara från KGB, Sovjetunionens viktigaste underrättelsetjänst. Enligt personen som laddade upp videon skulle detta vara en Ornithomimosauria, en liten och snabb dinosaurieart som dog ut för 66 miljoner år sedan. Det påstås dock att KGB gömde en grupp av denna typ av dinosaurier och att bevisen för att detta fångades på kamera och läckte ut. Vissa personer i kommentarerna verkar jag anta att det kan vara en scen från filmen Jurassic Park och att personen vände på filmen och gjorde den svartvit. Andra säger att det kan vara en struts, men det finns också de som tror på historien och att regeringen höll en av de sista kvarvarande dinosaurierna hemlig för resten av världen. Tror du att den här videon är verklig eller handlar det mer om videoredigering här? Vad tror du? Jag tror att den ser lite konstig ut. Låt mig veta i kommentarerna. Nummer 6. År 1909 hävdade den inhemska pygmébefolkningen att en dinosaurieliknande varelse vid namn Mokele Mbembe fanns i vattnet i Afrikas näst största regnskog. En man vid namn Carl Hagenbeck reste till området och ska ha talat med flera ögonvittnen som bekräftade historien. Det beskrevs att den dinosaurieliknande varelsen såg mycket ut som en brontosaurus och bodde Rhodesiens område i en avlägsen del av regnskogen. Tack vare Carls påstående fick historien många rubriker på den tiden. Decennier senare blev lokalbefolkningen förhörd flera gånger om Mokele Mbembe. En av videorna laddades ut på internet där en man säger att när de ser varelsen i vattnet
vågade inte fiska eftersom de är rädda att dras ner i vattnet. Många noterade också att i vattnet i bakgrunden fanns en möjlig observation av varelsen. Tror du också på detta? Nummer 5. Om man ska tro på följande bild ska invånarna i en liten by i Nordafrika ha fångat en velociraptor. En grupp människor från byn letade efter mat när de vid ett tillfälle stötte på djuret. De lyckades övermanna djuret och tog tillbaka det för att visa för resten av byborna. Enligt berättelsen kan detta vara en av de sista velociraptorerna. Men alla tror inte på detta och man tror att historien är falsk eftersom fotot skulle ha photoshoppats. Nu skulle det finnas fler platser i Afrikas regnskogar som ännu inte utforskats. Så det kan mycket väl vara så att det finns djur som lever där som vi inte känner till ännu. Men tänk om dinosaurier finns fortfarande kvar. Jag tror ärligt inte på det, men vem vet? Nummer 4. När jag stötte på följande bild på internet av en stor T-rex som var bunden till en släpvagn bestämde jag mig för att undersöka saken. Jag hittade en artikel som beskrev att en Tyrannosaurus rex transporterades till en hemlig plats. Istället för att göra detta på natten bestämde man sig för att flytta djuret i fullt dagsljus i hopp om att ingen skulle se det. Men som ni kanske har gissat tog flera personer tag i sina mobiltelefoner för att ta bilder av det. Det fanns till och med en bilförare som körde upp bakom släpvagnen och bestämde sig för att filma ögonblicket. Nu tror jag inte att den här T-rexen är äkta och det är troligen en animatron som används i Jurassic Park temaparker runt om i världen. Men det är ändå ganska skrämmande att se. Nummer 3. I följande video ser vi två dinosaurier vid namn Gallimimus som fångats med kamera någonstans på en hemlig plats. Dessa djur tros ha levt i det område som nu är känt som Mongoliet, ett land i Östasien. Enligt forskarna skulle detta djur ha haft en hastighet på 56 km i timmen. Tyvärr är videon av dålig kvalitet, men om du tittar noga kan du se minst två djur springa förbi i ett skogsområde. Jag kunde inte hitta originalvideon, så tyvärr kan jag bara berätta ganska lite om den. Vi känner till dessa dinosaurier eftersom vi har hittat fossiler av dem. Vem vet om vi verkligen får se djuret springa förbi här i kameran? Det kan naturligtvis vara en scen från en film eller dokumentär om dinosaurier, men jag minns inte att den här delen fanns med i Jurassic Park-filmerna. Nummer 2. I september 2020 publicerades en video om att forskare från Kina lyckades klona en dinosaurieunge. Nu har jag gjort lite efterforskningar om detta och det verkar som om flera forskare faktiskt arbetar med att få tillbaka dessa djur. Men vem vet om det faktiskt kommer att lyckas? I videon ser vi en av forskarna hålla en babydinosaurie och som väntat blev detta material viralt ganska snabbt. Djuret som du ser i videon sägs vara en Parasaurolophus, en utdöd växtätande dinosaurie som levde i vad som nu är Nordamerika. Men jag måste tyvärr göra er besvikna, för det här är bara en skapelse gjord för temaparken Jurassic World i Kina. Det är alltså inte en klon av en riktig dinosaurie, men vem vet, kanske blir detta en möjlighet i framtiden. Forskare arbetar faktiskt seriöst med detta. Nummer 1. Följande video är från januari 2016, där en man filmar flera fåglar på en okänd plats när han plötsligt ser något springa förbi i fjärran. Först visste han inte exakt vad det var, men när han zoomade in på videofilmen blev han chockad. Eftersom det såg ut som en varelse som man skulle kunna jämföra med en grön velociraptor. Varelsen verkar springa förbi på gräset och försvinner så småningom tillbaka in i buskarna. Människors reaktioner skiljer sig ganska mycket åt. Vissa tror att det var en verklig observation av en velociraptor, medan andra säger att videofilmen var redigerad. Kan detta vara en riktig levande dinosaurie som fångats på bild? Vad tror du? Jag har också hittat rykten om att det fanns en grön dinosaurie som skulle vara i Jurassic Park-filmerna, som vem vet om det var det. Tror du att dinosaurier fortfarande kan existera, eller är de alla utdöda? Låt mig veta i kommentarerna. Om du gillade videon, ge den en tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.